Ska vi lite lunchgrillning här. Oj, den har varit lite bränd. Jocke håller på och tankar upp skotrarna. Så ska vi ta oss en liten tur här på eftermiddagen. Efter att vi har ätit vår lilla körvlunch. Det har disat på lite. Det är inte lika blått som det var när vi åkte. Men å andra sidan har vi tagit oss till Hede. Span på älg. Han står där inne. Där inne står älgen. Ja, du är glad att den tar björn då, Jocke. Ja, vackert då. Ja. Otroligt. Jag får med lite så här. Nu ska vi se, var är vi nu någonstans då? Det är väldigt vackert. Tennishotellet, in i solen. Funäsdalen bort däråt. Nu är vi på Lossen här, som ligger vid Tännäs där. Och vi är... Det är så lågt vatten. Normalt sett brukar vattnet vara där uppe. Jag ser här. Vi åker liksom på botten. Det är ganska riskfritt att åka på sjön nu, Jocke. Det är som ett månlandskap. Man ser hur isen har lagt sig på botten och format hela efter sjön. Wow! Ja. Häftigt! Isen. Tror man sänkt vattnet lite? Duschas mycket uppe i Funäsdalen. Jag stod precis mitt bakom skoten. Så har du varit. Men ja. Ja, nu är vi här i hos Leify, hos domen. Så nu ska vi åka en tur med skoten. Upp på Flatruet ska vi i alla fall. Så får vi se hur långt ni hänger med. Jajamän. Beroende på hur mycket det blåser där uppe. Det blåser någon del. Men vi får se. Flatruet var vi i somras. Så vi måste upp och ta bilden med... som vi tog med motorcyklarna. Ekonomiknappen intryckt idag. Så vi är Bruksvallarna. Bruksvallarna? Ja. Här är Leffe skota. Han har turbo. Här är grejer då. Då kan man ju bara... Hör det? Blör näsblod? Ja, Jocke står här. Han kom och så råkade han köra igenom. Här. Det här syntes inte när han kom körande. Kom därifrån. Bara dump ner den där. Och stannade där. Han åkte först. Så att han, som tur var så hade han hjälm som skydda. Har du snabblim? Han har slagit sönder plasten. Men allting gick bra. Det är lite näsblod. Får vi se. Så, nu kan vi åka. Vi har en bit kvar, va? Ja, vi har tagit oss upp på Flatruet. Här var vi i somras. Ser lite annorlunda ut så här års, kan jag säga. Men vägen är plogad, så man kan åka här, över här ändå om man vill.
Vi är på väg mot Helax. Ska vi se, vi har en bit kvar. Vi är bara på, vad heter det här fjället, Jocke? Nej, det är ovanför fjällorren i alla fall. Det är bra sikt. Vi har kommit ungefär en timme från Hede, så att det blir bra. Magiskt. Återigen, det är så häftigt här. Alltså. Riktigt, riktigt smalt. Det är ingen som åker här för oss idag. Helt orört. Där framme står Jocke. Säga så här, man kan ju ha sämre vin när man gör nummer ett. Det är klart jag kan. Det är otur. Jag är strax framme i Helax. Leden är där borta. Och jag åkte om en hel del skidåkare. Och jag sa just det att får faktiskt lite dåligt samvete av... man åker om de här skidåkarna, för här har de en otrolig naturupplevelse, och i tystnaden så kommer några jävla skotrar, och vi har ju mött några skotrar, så att vi är inte ensamma, men det är ungefär som dessa vattenskotrar i Stockholms skärgård när man ligger där. Fram till Helax fjällstation ligger där nere. Man måste parkera skotrarna här uppe. Och jag kan ju säga som så, vi är ju inte ensamma här som har åkt skoter hit idag. Vi bestämde oss för att det var lite för turistigt där borta vid Helax fjällstationen, så vi åkte till fjälljägarstugan, eller fältjägarstugan här. Som fältjägare, ja, när man har gjort lumpen i Östersund, så måste man vara välkommen här. Nu tittar Jocke om man ska göra lite fyr i brasan. Vi har parkerat skotrarna precis utanför. Nu börjar det snöa. Så att, och här kan man bo kvar om det vill, säga lilla. Här kan man här, våningssängar här. Upp, ner. Och sen kommer vi bort här. Så är det också... ordningssängar. Så, ja, men det är mysigt här. Ja, och nu har jag fått eld i brasan. Ja, det ser bra ut. Ja. Han har fått ordning på spisen. Här bor vi sen. Vill du bo kvar här? Ja, du kan bo där. Tycker att jag ska bo där uppe? Ja, men det är väl bättre du. Jag kan lyfta upp dig. Då får du ropa på mig. Tycker. Ja. Alltså, det här var ju ganska fint, men det vi såg innan var ju ännu finare, tycker jag. Innan vi kom där uppe, ovanför Ljungdalen, ja. Det kanske är för att det är mulet, men nu börjar det faktiskt klarna upp lite. Men Helax, det var ju, kändes ju som en turistfälla. Ja. Så att vi är jävligt glada att vi drog hit. För då får man steka sin egen korv här. Va? Nu låter de korven också, jag vet inte om det hörs. Nu är vi över fjällen i mörker, man ser inte så mycket nu. Man ser två stolpar bort typ nu. Däråt, där är en tjock.